God morgon, god morgon allihopa. Jag tänkte starta upp en vlogg. Det är torsdag, det är den 8 april och klockan är 8:20 och jag ska få nu mot skolan. Men jag ska se om jag hinner få hämta ett paket för det, för jag vill ha ett par vita stövlar till det här. Så jag ska se nu om jag hinner för det. I så fall skulle det liksom fulfill my outfit. Men yes, jag har prov idag i biologi. Det enda jag har är prov, för jag provveckar nu och sen är jag ledig för helgen. Så shit känt. Men vad heter det? Nu måste jag då få iväg, men alltså det är frost där ute. Så att liksom våren är ju inte på väg. Nej, men alltså det är bättre. Alltså vi går humörsvängningar. Men pappa har ju bytt sommardäck på ena bilen. Så jag vet inte om jag måste ha den som har en nu vinterdäck. Ja, men okej. Okay. Ja, just det. Och dagens outfit är då en vit hoppari från NAKD. Ja, en jacka som kommer från Gina. Ett par byxor från Loppis. Och sen så vill jag ha ett par Zara boots som jag ska försöka hämta nu. Yes, men vi rullar iväg. Okej, okay, så där, nu är jag och hämta paketen då. Och alltså, det är några big ass paket. Alltså det kommer liksom två. Det kommer två omgångar för det var så stort. Nu ska jag försöka hitta vilken av det här som. Ja, jag tror det är den här som är. Det här är då från Zara. Alltså det här var ju fint lagga här. Hallå. Men vad fan, det är inte ens det. Jo, alltså det är nog, men fan. Jag trodde det var vita som kom själv. Okej, så det är nytt försök. Nej! Kommer det komma i tre paket? Du skämtar! Jag kan som inte ta på mig ett par för att ha det andra. För det är det här som inte ännu har kommit. Det är det jag vill ha. Och det här tog jag bara för att den här fanns i storlek 35. Eller katesti. Jag kan försöka inskjuta ner nu då de är så vita. Vet inte vad jag har för storlek i Saras skor. Alltså finns det något mer? Fan är det? Jag får inte ens ner foten. De var ju typ obehagliga. Nej, men vad fan inte. Jävlar, kan jag inte gå sönder. Alltså jag har haft mig i öga nu i som två, nej, tre dygn nu. Alltså jag börjar få lite lejon. Nu har jag bara en sån här fula på. Det var ju. Så jag tänkte, när det är två paket, då är det väl säkert alla. För att det visades att de skulle skicka sig två paket. Så visades det som att alla ska komma in. Nej, de bara psyka med där. Oj, satan. Klockan är 52 nu. Okej. Jag börjar ju alltså om 8 minuter. Och nu måste jag snabbt få iväg, för det är ju som världens trafik nu på morgonen. Det kommer slut bra och nu måste jag som backa ut mitt i trafiken alltså. Okej, okay, jag har hunnit till skolgården, oj, i tid. Men nu så ska jag käka snabbt den här på typ 3 minuter. Så det kommer ju inte hända här. Men sen har jag ju mat direkt efter provet. Men jag har också lite batteri i datorn. Så I don't know how that's gonna go. Nej, nu är det, blåser ganska mycket här. Men yes, jag är klar nu med skolan, alltså jag blev shitklar snabbt ändå. Eller alltså, folk får ju typ efter en halvtimme. Så ja, men jag vet inte hur provet gick. Men jag hade ju inte övat så mycket. Men det kändes nog ändå som att jag kunde ha lite. Men yes, jag har nu ett idag också direkt efter. Jag var klar vid 10. Men klockan är 10:31 nu. Men alltså, nu fick jag meddelande att det andra paketet har kommit. Alltså jag lovar, när jag for därifrån så kom det liksom en postbil. Jag bara, nu kommer säkert andra paketer. Och det gjorde. Så jäkla typiskt, men ja, det hände, paketet kom ju igår. Men yes, så jag tänker att jag får och hämtar det nu. Alltså nu har jag helt. Wow. Ja, fy sjutton vad skönt. Yes, så nu drar vi iväg till posten igen. Alltså jag hoppas inte samma person som jobbar där. Alltså i så fall blir det lite stelt. Okej, okay, yes. Sådär nu.
Och jag hämtar det där. Men jag tänker att jag tar hem det och shit. Alltså, jag ska ju ändå inte någonstans nu, så att då är det inte så big deal. Alltså jag ser ju inte så bra heller i bilen liksom. Inte så bekvämt ställe. Så yes, nu så ska jag få hem. Alltså, oh my god. Yeah. Så nu är jag klar. Alltså det var samma person där också. Alltså så stelt att ta ut 3 paket. Oj. Hej på dig. Hej. Oj, oj. Vilken. Yes, det här var jobbigt. Okej, now it's try on haul. Jag kommer ju lämna bort, eller lämna tillbaka typ nästan allt. Nej, men jag kommer bara max behålla ett par. Men jag vill ha se lite så här storleksmässigt. För det här när jag först ville beställa, så det här, det fanns då bara i storlek 36 och inte i 35. Så jag bara okej, men jag vet inte hur storlekarna är på Zara. Liksom jag vet inte vad för storlek jag har. Oj, det här var ju jättefint. Du hade ju såna fina påsar också. Det var ju det här jag främst ville ha då. Oj, så det ser då ut så här. Alltså det är skitcoola stövlar. Oh my god. Så jag hoppas det passar. Det här är ju då i storlek 36. Och det här var på rea. Alltså det kostade 50 euro istället för 70. Jag gissar det här att typ bara i butik tror det är en sån lilla. Det är typ inte så på det andra. Okej, så här ser det då ut. Men alltså, I don't know. Pappa tyckte det så för jäkliga ut. Men ja, jag vet inte. Alltså det är som lite annan färg än vad jag tänkte. Det är som inte vit. Alltså ni ser ju här att det är så väldigt mycket mörkare än vad jag tänkt. Men jag vet inte, alltså jag tycker ju sån här snyggt. Så okej, jag ska testa i andra. Och det känns lite så här. Det är väldigt hårda att gå i. Och det känns ändå lite som stora. Men det känns som att den där 35an jag hade, så var det för lite. Jag fick nästan inte ner foten. Men kanske det ska borde vara så, för att det ska liksom verkligen hållas. För av de andra så tog jag hem först ett par sån här gröna. För det är ju sjukt snyggt. Alltså det här är ju det här gröna som typ alla har. Alltså det här är så wow. Och sen här så tog jag ett par samma modell som de gröna då. Men vita. Så kanske det passar bättre. Alltså ni ser ju som, oj, skillnaden på färgen var stor ändå. Men ni ser att den här jag har på mig nu är liksom tjockare i botten. Och jag typ tycker det är skitsnyggt. Den här är mer så här platt. Men alltså mitt rum blev ju kaos nu snabbt här. Okej, så här sitter då de här. Alltså de här är lite för höga för mig. För jag har lite för korta ben för den här tror jag. Alltså liksom det går precis vid mitt knä. Alltså jag kan som inte, aj. Kan inte böja det. Ja, men alltså annars så tycker jag ju typ att det här var lite bättre färg och så. Aj, savan. Nej, men alltså nej, jag kan inte ha det. Här ser ni också här då. Men, vet du, i så fall ska jag måste klippa av det händan. Och det vet jag nu inte riktigt om det är så bra idé. I don't know, för jag tycker ändå det här är som så snygg skit alltså. Okej, men jag var ju sugen på det händan. Gröna då tidigare. Men nej, jag vill inte tycka om det ens. Det händan kostade 50 euro styck. Och men alltså det händan kommer ju vara för långa för mig också. Nog shit om man har för korta ben. För att kunna ha det. Nej, men det är onödigt om jag har det. Då det inte ens passar. För det betyder ju att jag kommer inte använda det ofta ifall det är obekvämt. Okej, nu ska farsan till stan. Så jag tänker att då kan jag lika gärna få med. Och så tar jag lite outfit fix. Yeah. Så vi köper lite det. Men yes, så vi får nu iväg då. Men alltså snälla hörni. Alltså hur shit får dagen gå egentligen? Alltså. Så först får vi då hit till stan. Jag bara okej, det här, alltså pappa ska ju på andra ärenden. Så att det kommer ju ta mycket tid nu. Och sådär, men jag får ta några pictures. Men så har jag inte med telefonen ens. Alltså. Oh. Och sen är det stället jag liksom ville ta bilder vid. Så den, alltså det var som en garagedörr som är svart.
För alltså det finns inte så mycket svart shit. Jag vill ha typ svart till den här outfiten. Men nej, den dörren gick ju inte fast. Alltså den är alltid fast. Men nu skulle den ju såklart vara öppen. Och alltså, oh my god. Och nu ska ju som pappa till lite olika ställen. Jag lovar att det kommer typ ta extra lång tid än vad han har tänkt sig. Så kommer jag sitta här och bara ha ingenting att göra. Alltså jag har ju literally ingenting att göra nu. Alltså jag skulle kunna liksom sitta och svara på ett mail. Och kolla igenom bilderna vi skulle ha tagit vid det här laget. Och alltså när den här dagen är inte bra. Den går ju inte bra. Pappa hade också med backspegeln nu krockat in i ett träd. Typ när han var på gården och skulle köra några grejer. Och sen så tappade han telefon nu. När vi gick, alltså det är en dålig dag för Karlsson. Oj, oj. Så att, nu wastear jag bara massa time här. Så jag ska typ ta med pappas telefon. Men det kommer inte heller gå bra. Inte ens värt att ta farid hit. Och just det förresten, alltså, se på det här. Kanske inte ser så bra nu. Men liksom min hals. Alltså vad händer? Alltså jag bara kände hur det igår på dagen bara att alltså vad det är som knöligt eller vad man ska säga. Och sen så kollar jag på kvällen och så ser jag att det är fullt med röda prickar överallt här. Och alltså först, alltså jag har ingen aning. Jag trodde det var någon allergisk reaktion, men alltså det kändes ju inte. Men nu tror vi att det är typ för att jag har ätit antibiotika och då påverkas ju mina p-piller av det. Så de blir ju mindre så här. Alltså de blir som så här halv fungerande. Och jag har ju aknemedicin. Men jag trodde ju att min akne liksom inte var så dålig. Men liksom, nu märker jag ju att den är ju inte så bra. Alltså, men jag har aldrig haft på så här mycket på halsen. Jag har bara haft här. På det här. Alltså fy fan vilken vin. Jag brukar bara ha liksom här. Men nu är det liksom hela halsen. Alltså, vad sjutton händer? Okej, sådär. Nu är klockan 1:30 och vi har nu tagit bilder och sådär med pappas ställe och sådär. Vi får se hur det blir nu, jag vet inte. Alltså vi ska ju försöka få det överfört också och ja. Men nu just är vi här vid Starki. Vi har varit vid Byggmax också och Biltema. För pappa skulle ha några grejer. Så blev typ bilderna. Det blir nog helt bra tror jag. Alltså jag vet inte hur det kommer se ut ännu. Och mitt hår, alltså shit vad orange det är. Alltså nu har jag kommit fram till att jag måste på riktigt göra något. Jag måste få till frisören och göra något. Seriöst. För att alltså jag vill inte ha orange hår. Alltså va? Jag vill inte signa upp för det här. Jag vill ha brunt hår eller blont hår. Nu har jag som orange eller rött. Så nej tack. Det ser ju inte ut så i skuggan. Men alltså sen när man kommer in i solen så har jag typ världens ginger hair. Alltså det är så konstigt. Ja, jag vet inte. Just det. Misha vad jag skulle vilja gjort idag. Sola. Basen. Okej, nu ska jag käka här. Men alltså världens lifehack. Här har jag lagat de här bröden. Alltså skitgod. Och sen här har jag under nudlar som håller på liksom växer. Eller vad, hur ska man säga? Alltså med varmt vatten. Så får jag hålla på där medan jag liksom äter. Alltså det här är genialiskt. Så nu så ska jag käka lite mellanmål typ. Yes, okej, nu har jag suttit och oj, nu blir det blått här. Men vad heter det? Jag har suttit och kollat igenom bilderna vi tog idag. Så jag lägger upp det direkt för att jag är som så här. Jag vill nog helst börja lägga upp det så fort jag har tagit det, för annars, ja, jag vet inte, så lämnar det och så blir det inte av. Så jag bara tjopp iväg. Så blir det bättre, så har man inte typ 48 olika bilder som man vill lägga upp. Men det blir så mycket och sen blir det sommar och så går det in. Yeah. Men yes, klockan är 16:25. Och vad heter det? Jag ska snart någon gång börja fara nu då mot stan också. Så jag ska gå med Elin. Men vad heter det? Det blir nog kanske 6:30. Så nu tänker jag att jag ska redigera så långt jag hinner. För jag har 3 videos så jag ska redigera klart. Alltså jag ser ut som en flicka i den. Vad är det här? Ja, en liten flicka. Alltså, för den är så kompakt. Ser du? Alltså, den är fin. Det är fin färg. Ja, fin färg, men passformen var lite skit. Men jag slår här med Ellen. Och vi är ute och vandrar. Vilka pensionärer!
Men det är jättefint här. Ja. I sommar måste vi typ, vi ska sitta här. Så ska vi sitta på picknickfält och ska vi... Vi lägger ner en flagga där. Det är vår plats. Yes, och så ska vi äta pizza och dricka skumpa. Ja, ja men det ska vi göra. Är det hon är finare än hona eller hane? Alltså hanen är den där. Fula. Den med lila. Nej. Jo, det är en hane och sen honan är brun. Jag har lärt mig biologi. Nu kan vi. Nu köttar vi. Alltså jag hade biologiprov idag. Oj. Men vet du vad fin det var? Jättefint. Och så nära. Är det tam? Tama. Ska vi ta med dem hem? Vi stoppar dem i din KD-väska. Nej. Inget djurplågare igen. Naja. Åh, så mysigt, Elin. Nu är vi på Minimani här och ska köpa mat. Så nu har vi lite äppelsvin här. Och jag har, ja, vi har varit hit och efter vi var ute och gick med Elin. Eller vi, jag. Vad hittar du? Nej, det är så. Uj! Det är kabum. Det här ska jag ha. Det här är så sjukt gott. Ska jag ta två. Vi kör på två här. Oh, det händer. Shit, vad nice det är att mumsa på sån här bara. Alltså, har landet gått och käkat upp alla nudlar? Ha? Och så det här. Okej, det är det. Oj. Yeah. Oj. Den här då. Oj. Ser du där? Oj, oj, oj. Oj, oj. Den kommer, känner lukten av fisken kanske? Fisken är det, finns det någon alls här? Oj. Den där var inte så god, så... sekundär. Matkedjan. Oj, vilken frilla. Åh, nu är jag så trött och så helt sjuk. Och nu har jag massa skit här. Alltså jag skulle egentligen borde redigera nu, men vet du, jag är för trött för det. Jag är så grymt trött, så jag bara nej, alltså jag sover nu. Yes, så jag ska nu ta bort den här. Och sen så ska jag bara gå och lägga mig. Så att jag tänkte avsluta vloggen nu. Men yes, jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min dag. Klockan är också 10:30 tror jag. Jag är 10:30 nu så att... Den är ganska mycket. Alltså jag trodde att jag skulle hinna med mycket mer. Men alltså jag typ var ju ute och på en massa idag. Ses, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!